Kritiken är hård mot fula modernistiska lådor. Istället vill man ha vackra, klassiska hus och slår ihop allt som byggdes före 1930. Då förenklar man lite väl mycket tycker jag. Arkitekturupproret har liksom kidnappat orden vacker och klassisk. Det var nog ingen slump att just Romfördraget som inledde vägen till EU 1957 i stor skala. Rom kanske aldrig gick under, vi kanske lever i antiken än idag. Hur som helst har ju klassicismen återkommit med jämna mellanrum i stilhistorien. Ja, du säger klassicism. Är det samma sak som klassisk? Nej, klassicism det är ju just när man går tillbaka till antikens Grekland och Rom. Klassisk är något annat. Modernisterna ville ju inte höra talas om stilar som för dem var lika med dekoration. Och det hänger kvar och gör diskussionen förenklad och nästan obegriplig. Gång på gång i historien har man valt klassicism för sina byggnader. Så vi tar det från början. Från flodkulturerna har vi fått hus av sten med 4 väggar. Vad är det förresten om inte en låda? Grekland och Rom ärvde mycket därifrån, men det var den grekiska och romerska arkitekturen som har påverkat oss ända fram till modernismen. Ett bysantinskt mästerverk är korskupolkyrkan Hagia Sophia i Istanbul. Det arabiska riket delades upp i kalifat. Ett av dem var Cordoba i Spanien. Och genom Cordoba fick Västeuropa tillgång till arabisk vetenskap och kultur. För kring år 1000 var hela Europa kristet och den katolska kyrkan hade ett fast grepp om kulturen. Den romanska stilen går tillbaka till romarna. Det hörs ju på namnet. Och det mest typiska var rundbågen som återkommer överallt. Gotiken lämnade antiken och byggde högre och mer utsmyckat. Man ville visa Guds och ljusets mystiska natur. Och med ny teknik kunde man göra de romanska bågarna högre men också spetsiga. Och det var nu de stora gotiska katedralerna i Europa kom till. Under renässansen återföddes antikens ideal om harmoni och klarhet och om proportioner. Inom arkitekturen gick man tillbaka till Vitruvius skrifter från antiken. Och Andrea Palladios florentinska palats har påverkat eftervärlden. Under senrenässansen blev stilen mer splittrad och orolig och förebådade, ja just det, barocken. Barocken reagerade mot idealet om harmoni och jämvikt, men byggnaderna blev tunga, kompakta och monumentala. Det var nu på 1600-talet som adeln ville att deras herrgårdar skulle se ut som det nya riddarhuset i Stockholm. Ett barockpalats i rött tegel. Men tegel var dyrt så man använde rödfärg istället. Och sen tog prästgårdar och bondgårdar efter och efter 200 år kom varenda liten stuga att skifta från grått till rött. Rokokon var en inredningsstil som i sin tur påverkade arkitekturen. Det brukar vara tvärtom. Nu ville man lätta upp den tunga och dystra barocken med mjuka former och ljusa färger. I 2000 år har som sagt stilarna och tidsandan växlat för och emot klassicismen. Alltså då man söker sig tillbaka till antiken. Nu dök de antika idealen, det vill säga klassicismen, upp igen under upplysningstiden omkring 1750. Inom arkitekturen kom det till många ljusgrå vita byggnader med antikens kolonner och frontoner. Eftersom färgen försvunnit från de antika skulpturerna hade det ofärgade vita blivit norm. Med Napoleon ändrades nyklassicismen till en romersk kejsarstil, empire. Karl Johan-stilen i Sverige blev som alltid lite enklare och mer lågmäld. I Rosendal finns inredningar från tiden. I det begynnande industrisamhället kunde borgarklassen ta för sig och 1800-talets senare hälft det var nystilarnas tid. Man gick tillbaka i stilhistorien och hämtade inspiration från tidig medeltid och framåt. Nystilarna avlöste varandra i snabb takt men fanns också samtidigt. Nyrenässansen dominerade inom arkitekturen. Många städer har en central så kallad stenstad. För nu kunde man bygga snabbt och billigt tack vare industrialiseringen. Fasaderna kläddes med prefabricerade utsmyckningar i puts och gips.
Att många hus inte ser så tidstypiska ut längre beror på modernismen på 1900-talet. Utsmyckningarna har helt enkelt hyvlats bort. Fasadhyvling kallas det. Parallellt med nyrenässansen fanns den gotiska stilen, särskilt i England. Tänk bara på parlamentet och Big Ben. Nybarockens byggnader fick tinnar och torn och fasaderna blev tyngre och mer monumentala än nyrenässansens. Man byggde lusthus, badhus och trädgårdspaviljonger i morisk stil. Nationalromantiken är lite diffus tycker jag och har nästan blivit ett uppsamlingshit för murriga stilar som hämtar sina förebilder lite varstans. Runt 1900 ville man befria sig från alla nystilar och skapa något helt nytt. Flera olika strömningar ville bli den nya stilen för den nya tiden. Det var jugend, klassicism, art deco, modernism. Jugendstilen var först, men den blev inte den nya stil som tanken var. Modernismen kom att dominera och det fanns många grupper och skolor som ville forma den nya tidens modernism. Man vände antiken ryggen. Nya byggtekniker gav nya möjligheter och nya former. Men det innebar också att man byggde snabbt, stort och enformigt. En som betytt mycket för modernismen var Le Corbusier. Hans paviljong i Paris 1925 liknade ett kubformat kyllager tyckte en del. Men hans idéer passade in i tiden. I en stadsplanetävling 1933 gjorde han ett förslag som kunde ha utplånat hela Norrmalm och Södermalm i Stockholm. Hitler och Mussolini ville inte ha den här bolsjevikstilen som man sa. De föredrog klassicism för sina propagandabyggnader. Tyska modernister flydde och blev varmt mottagna i USA och på så sätt blev modernismen den fria världens stil. Kan en byggnad vara politisk? Nej, egentligen inte. På 1920-talet gick man återigen tillbaka till antiken. Men nu ville man ha en modern klassicism som var med sin tid, enkel, stram och vacker. När vi hör nordisk klassicism så är det alla kända byggnader vi ser framför oss. Gunnar Asplund började i nationalromantisk stil och slutade som funktionalist. Däremellan ritade han Stockholms stadsbibliotek, biografen Skandia och Skogskyrkogården i klassicistisk stil under 20-talet. I Alla mot alla häromsistens på TV var svaret att Asplunds stadsbibliotek var funktionalistiskt. Och det kanske inte spelar så himla stor roll vilken etikett det får. Att människor vallfärdar dit beror på att Gunnar Asplund kunde sin klassicism. Och så kunde han konsten att förena olika stilar och göra dem moderna. Nu har vi kommit till art déco, eller art deco som vi säger på svenska. Det är också en klassicism, men vi brukar skilja ut vår 20-talsklassicism från art deco. Man inspirerades av maskiner och bilar, fart och fläkt skulle det vara. Fasaden här förhärligar den franska imperialismen. Amerikanska skyskrapor blev symboler för stilen, inte minst Chrysler Building med en spira och kylarfrontsdekorationer i rostfritt stål. På 1930-talet övergick art deco till streamline, strömlinjeform. Då fick byggnaderna rundade hörn och långa horisontella linjer och de var nästan alltid vita. Funktionalistisk arkitektur genomsyrade både stort och smått som höghusbebyggelse och kiosker och bensinstationer och typiska konsumbutiker. Här hemma ville Socialdemokraterna utrota fattig-Sverige. De socialistiska idealen gick hand i hand med företagens krav på standardisering och rationalisering. Klasskampen byttes ut mot visionen om folkhemmet som skulle inredas funktionalistiskt. Stockholmutställningen 1930 blev ett genombrott för funktionalismen. Om Carl Malmsten var Mr. Swedish Grace så var Sven Markelius Mr. Funkis.
Men som alltid när någon predikar den enda rätta läran så ledde det till motsättningar inom olika områden. Vid Stockholmsmässan stod striden mellan tradis och funkis. Josef Frank visade till exempel i en artikel att modernismen faktiskt var en dekorativ stil och inte ens särskilt funktionell. Och enligt Charles Jenks var detta modernismens dödsdatum. Då revs det första höghuset i ett bostadsområde i USA. Modernismens byggmetoder och material hade blivit allt sämre. Och torftiga höghus och miljonprogram fick ju kritik här hemma också. Och så kom postmodernismen under andra halvan av 1900-talet som vände less is more till less is a bore. Allt ifrågasattes och vi fick göra precis som vi ville. Men vad ville vi egentligen? När det gäller arkitektur så ritar man inte hus längre utan skulpterar i terrängen och för en dialog med platsen. Man använder dekorationer utan funktion. Byggnaderna kan se ut nästan hur som helst, som dekorerade funkishus eller som hyllningar till äldre stilar. Jag har funderat på om vi kanske har ett paradigmskifte på gång när det gäller stilar. Istället för att gå tillbaka till de klassicistiska antika idealen så väljer vi kanske nu för och emot modernismen. Och då pendlar vi mellan modernism och postmodernistiska uttryck som i sin tur lånar friskt ur stilhistorien och återanvänder gamla stilar. På 2000-talet har vi fått en nymodernism. En del pratar om minimalism och rationalism som om det var något nytt. När jag ser arkitekturupprorets bilder på nybyggda så kallade vackra klassiska byggnader händer det att jag ryser. Jag skulle inte vilja vara utan modernismen. Jag gillar blandning och kontraster. Och man måste kunna följa tidens gång och se en utveckling. Och modernismen kan ju också vara just klassisk. Och en del tycker till och med att den är vacker. Och nog är det bra om vi kan lite om arkitekturens stilar. För många byggnader finns ju kvar runt omkring oss. Och då får vi också ett språk så att vi kan kommunicera och inte bara prata om fint och fult och klassiskt. Man kan ju lägga in vad som helst i det. Se upp när du tycker något är riktigt fult. Då kommer du förmodligen så småningom att tycka det är fint igen. Det likgiltiga är nog dömt att rivas, tror jag.